Här har vi borgen som Falkenbergs hus som ligger precis vid Ätran. Och även i granne med Tullbron. Det finns en staty precis här som är uppställd. Och den har fått sitt namn efter sägnen som handlade om att en jungfru skulle försökt fly under Engelbrekts krig när borgen bombades. Så hon har fått den statyn efter sig. Och går man in mot stan så går man över Tullbron som är utsett till en av Europas vackraste broar. Här har vi den. Så går man över den så är det nu enkelriktad trafik och det blev det först 1990 så provade de på detta. Så nu går all trafik, fordonstrafik då, in mot staden. Om man går här över Tullbron så kan man ofta se fiskare, stå och fiska lax, söker efter lyckan. I och med att Ätran är ett väldigt bra, har väldigt bra laxfiskevatten. Så, då är jag över Tullbron och gått över Ätran. Här har vi Bratt, en väldigt gammal byggnad med. Att åt detta hållet som jag filmar nu finns den nya staden. Så nu ska vi gå mot Gamla stan. Så, då har vi nu kommit till Gamla stan som vi kallar det nu för tiden. Men som när det väl växte fram hade sitt första namn som Ätranbyn. Här finns många gamla hus från långt tillbaka som man kan kolla på. Och här framme till vänster, om vi kommer bakom detta huset, så kommer Sankt Laurentii-kyrkan. Som är den äldsta byggnaden som är från medeltiden. Och denna byggnaden har varit både bio, gymnastiksal och allt vad den har varit. Och nu är den en fin kyrka som är väldigt populär för att ha dop och vigsel och sånt. Så Ätranbyn, det var liksom här runt. Sankt Laurentii-torget låg precis här vid kyrkan. Och ja, det var här livet var liksom. De gamla husen finns kvar, många av dem. Och ja, vi ska gå ner mot Törngrens krukmakeri eftersom Falkenberg var en väldigt... Ja, det fanns mycket krukmakerier här. Eftersom det låg nära Ätran. Så vi ska gå dit och kolla. Och det var mycket krukmakerier här eftersom de kunde ta lera från Ätran. Så ut med Ätran låg, jag vet inte riktigt hur många det var, men det var 16-18 krukmakerier under en period. För att de fick slapp all import och transport och sånt med leran. Så vi ska gå mot Törngrens krukmakeri. Här ser ni kyrkan. Vi har gått en liten bit till Törngrens krukmakeri. Som är den sjunde generationens krukmakare. Så detta företaget är väl en av de äldsta i Falkenberg. Om inte den äldsta skulle jag tro. Här har vi lite bilder på hur det såg ut här förr i tiden. Och här in på gården ser vi precis samma byggnad som de gjorde, använde sig av. Samma byggnad som det är nu. Så den har stått upp länge och det är roligt att de väljer att vara i samma lokaler som innan. Den här svalan
som finns här uppe. Sån fick ofta lärlingarna göra för att lära sig. Så det är en väldigt en populär sak att köpa härifrån Falkenberg. Den här svalan, Törngrensvalan. Och som ni ser ligger Ätran precis jämte. Så det var ju nära för Törngrens gruppbakeri att hämta lera. Slippa transporter och så vidare. Så. Då har vi gått en liten runda från Tullbron och borgen till Gamla stan där allting började. Ja, det var allt för mig nu. Tack.